Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i Obos Damansvenskan 2021. Här kom någon också. Kommer vår tillförordnade klubbdirektör. Du kliver rätt in i direktsändningen, grattis. Ska vi ta om det där eller? Alltså jag skulle kunna bli så här, skittråkig. Blir det för formellt så kommer det bli tråkigt. Ja, och det jag vet ju att jag blir ju. Det är ju därför jag frågar, det är skittråkigt. Lite för lågt här för mig. Ska jag stå så här? Kan jag stå så här? Fan, man kör väl med det man får liksom. Det var ju bäst. Det var ju bäst hittills. Jag kan hålla på i flera timmar och du måste klippa i det här programmet. Men det är så jävla pissuselt. Piss. Du har haft liksom ett rykte av dig att vara superduper talang. Har det varit jobbigt liksom att leva upp till? Nej, jag tänker inte så mycket på vad som skrivs och sägs. Flyger förbi. Ja, exakt. Målet är också att bli ordinarie i damlandslaget. Det där var fan ännu sämre. Får vi klippa kanske? Kom in två. Vi kör en till.